Läkemedelsföretagen tjänar ingen pengar om vitlök fungerar för dig. Nej, precis. Det är väl därför, för att de kan ju inte få patent på det och därför så är det inget de liksom vill rekommendera. Nej, så nu kör vi då. Precis, nu ska mamma och pappa stoppa upp med en vitlöksklyfta i mammas, så att du kan hänga lite. Här är vitlöksklyftan. Vi länkar nedan de artiklar och det som beskriver, som skriver om den här behandlingen. Så kan man läsa om det. Du kommer tydligen lukta vitlök i munnen efter ett tag också. När det är min fiff. Ja. Egentligen så rekommenderar de att ta det här på natten, men vi börjar testa för att det kan bli lite irriterat. Ja, alltså det blir ju starkare dos om du kuttar upp den så här som du gjorde. Mm. Och då kan det bränna också, annars brukar det inte bränna om man vad vi läste, om man inte så delar. Så vi får se hur mycket det bränner nu. Nu testkör vi här. Ja, det är femta tråden jag lade. Jag typ behöver gå och kissa flera gånger för jag är så nervös. Jag pratar kissnöd igen. Och jag kommer sy en tråd genom den för jag vill inte att den ska fastna. Mm. Så att jag behöver sitta jättelänge och fingra mig själv för att få ut den. Och ni som tycker att det här är weird. Mm. Jag vet att ni alla är kåta jävlar som stoppar upp vibrerande plastsnoppar i fiffin. Mm. Så det här är inte så konstigt. Ja, jag ska försöka bara filma ditt ansiktsuttryck här. Ja, jag trodde du skulle filma när jag... Men sluta. Ska jag lite olja? Marinera den vitlöken liksom. Kanske du ska. Ja. Här är andra klyftan, den ska in i mitt ollon. Nej, jag skojar bara. Här kommer lite oliv, lite kokosolja. Det är också antibakteriellt. Okej, nu jäklar, vad ska jag göra här? Undrar om någon har filmat det här någonsin, ansiktsuttryck när någon stoppar upp en vitlök i De måste ju finna en bit. Det är så weird. Det här är nog det mest weird vi har filmat hittills. Ja, nu är det ni. Är det ni? Det är ni! Det är ni! Det är ni, åh jävlar! Hello? Hello? What you doing? Hör du mig? Ja, nu hör jag dig. Hör du mig? Ja, jag hör dig, ja. Vi har precis kört upp en vitlöksklyfta i Melinas Va? Varför då? Jag pratar med Moa. Jag tror du pratar med din mamma. Med min mamma tror du jag pratar med. Det lät som det först. Ja, men det är för att bota det här GBS-bakterien. Det ska tydligen, vi har läst att det kan ta bort det. Kan det också hjälpa mot dålig pH-balans i underlivet? Vet ni det? Alltså nu hör jag på högtalare och filmar det här vid kameran, så jag ska säga det innan. Men då har Moa något problem om vi vet. Nej, det är en kompis till Moa tror jag. Ja, det, tydligen ska du, kan det funka mot svampinfektion också. Ja. Så, ja men du kan ju be din kompis testa, kör upp lite grejer. Ja, precis. Alltså, du kör upp lite vitlök i fittan så ska vi se hur det går bra. Exakt, exakt. Hi. Hello, welcome this Friday evening. Lite raggare va, lite bilar va, en Volvo 244 va, med lite rost på va. Ja, vad säger du om det va? Jag ska på toa. Hon okay. Får följa med. Alltså jag förstår inte riktigt en grej. Jag kom precis på toan. Och då är det sen ni vet så här, som det är på många offentliga toaletter, det är bajs alltså, överallt. Och jag undrar, vilka är de här människorna som lämnar toaletterna efter sig? För att jag i varje fall, jag kollar liksom bakom mig. Och ser man att det är skit, då tar man ju borsten och gör rent liksom. Eller är inte det så folk är funtade? Konstigt. Ja. Okej, det var erbjudande på potatis och Osiris har blivit helt sjukt på potäter alltså. Är du helt beroende av potatis? Det är gott va? Jag vill ha lite banan. Okej, nu har du plockat... Oregano och timjan färsk. Det ska tydligen vara jättebra mot den där. GBS. GBS. Jag menar att det var dyra tomater. Ja, kolla. 137 kronor kilot. Det är lyxtomater. Som vanligt handlar med oss lite melon. Och Siris, du gillar ju också melon. Ja, det är också en favoritfavorit. Alltså det är skönt när man fastar och var med och handlar i matbutiken. För man blir bara så här.
det bara rinner i munnen för man är så jäkla sugen på att bara bita tag i någonting. Alltså Osiris är inte superfan av de här yoghurt. Nej, okej. Okay. Nej, hon gillade mer. Är du lite sugen? Ja, jag vet, den där päron och banan lät gott. Är det prego-hjärnan som bara, nu är lite hungrig i butiken och bara... Ah. Ja, men vi skiter i det. Nu ska vi äta. Jag tror inte soja är säkert inte apbra heller. Nej, men det där de är gjorda på mandlar. Den är yoghurt. Är det så? Ja. Jaha, okej. Okay. Ja, men då så. Ja, för soja läste jag. Det är inte heller bra. Nej. Ni som tipsade om Medical Medium. Ja. Man får inte äta någonting. Ja, vi köpte en bok från han. Ja, precis. Jag berättade om det på morgonen. Att vi skaffade en från bokbörsen. Är det så här man ska bryta fastan sen? Alltså, den var ju läskigt god. 36 kronor. Ja, titta, till och med Osiris ropar efter den, för den var så jäkla bra. Det är så kul att hålla i den grejen. Alltså, jag vågar säga att den var liksom... Alltså, det var nästan 10 poäng, alltså. Den var riktigt god. Och då är inte vi fan av så här snabbmat heller. Nej, men den där var fräsch. Ja, den var lite fräsch. Nu ska ju inte jag enligt den här grejen jag ska följa äta. Ja, men man kan, men inte, jag, man kan inte... Nej, man måste typ en gång i veckan få äta. Leva, kallas ja, det. Ja, exakt. Leva. Precis, annars kommer inte jag klara det här. Nej. Då kommer jag bara skitsamma. Precis. Så nu är vi på prioriteringen här, att vi behöver pasta, men vi kan inte köra på det som innehåller gluten. Och det är ju overkligt mycket dyrare att köpa sån här pasta, får man säga så? Verkligen, så att vi kommer inte äta det så ofta, men Osiris kommer vi kunna äta vanliga pasta liksom. Ja, du får lyxa till det lite ibland. Det här är en annan favorit, sötpotatisnudlar. Mm. Den gillar vi, ska du hjälpa till att lägga ner den där, älskling? Så! Okej, jag tänkte bryta fastan så här faktiskt. Den lät god. Dragon fruit, lychee, apple, vitamins, help your inner strength. Det var rätt så bra innehållsförteckning, så låt testa. Och sen nu såg hon limsfrågan här. Jäklar vi undrar. Ja, du ska få smass. A few inches later. Vi kunde inte hålla mot trycket här när hon skrek efter limsbågarna, så vi öppnar påsen här. Ja, du har den. Ja. Mm, hon åt ändå skitfet portion potatis innan vi åkte. Ja. Lite snabbt går det. Hon har varit riktigt superhungrig de sista dagarna. Mm, jag bryter fastan här med lite dadlar. Mm. Det är så gott. Jag undrar från Dave & Johns, jättegoda. Mm. Om man fastar för länge. Och sen började äta för mycket. Mm. Alltså nu snackar vi veckor. Då kan du få en grej som gör att du dör. Oj. Jag kommer inte ihåg vad den heter nu. Men kroppen liksom, det är någonting med att kroppen inte kan ta upp det så snabbt så att du dör liksom. Ja, den här var bra alltså. Nu är fastan också. Man tycker ju alltid extra gott. Men du gillar den också. Mm, den var jättegod. Så. Söt och fräsch. Ja. We're back at home. Mm-hmm. Och det är pizza time. Var den lika god idag? Jag har varit och filmat lite norrsken. Ska du få... Oj, du fastnade med benet. Men... Oj, gud. Precis så. Gud, vad det fastnade ordentligt. Vill du se på norrsken och säger det? Pappa, var filmar norrsken? Och det måste jag se. Undrar hur det blir det här i datorn eller på videon. Här får de se lite norrsken. Vi har gjort fredagar till vår lite onyttigare dag, fredagsmys. Man behöver unna sig lite där. Ja. Särskilt när man är bredvid. Mums anamma. Alltså, till och med kanterna. Mm. Den är sjukt god. Mm-hmm. Och jag har aldrig varit något fan av pizza, så att jag, alltså det har ju du lärt dig. Att jag vill ju aldrig äta pizza utan någonting, jag tycker det var så äckligt. Men de här var jättegoda faktiskt. Har ni inte testat de här? Tack, kebab, pizza, anamma, do it.
seeing in the lower right-hand portion of the screen, you can see what looks like a little cube. And then in the upper right-hand portion, you're seeing what definitely is an enlargement of that cube level. It was a very civilized war in some respects because there were agreements among scientists on other levels. My sense is we're going to discover something that could be. Ja, och där trodde man kanske att dagen skulle avslutas, men klockan är snart 11. Det är fredag kväll, det ska vara myskväll, men jag har inte gjort min kalldusch. Är det här, jag fryser redan innan, men you gotta do what you gotta do. Det är de gångerna man hoppar över som pajar alla rutiner, så även om den här gången känns här, men vad fan, jag kan skita i det. Nej. För då kommer jag skita i det imorgon. Ja, men ni förstår. Det är så vi människor funkar. Så better get to it. Okej, nu är det kallaste på. Just do it. Åh, nu är det varmt igen. The next day. Kolla den här rackaren, han bara, jag fastar, så han vill inte ha någon sallad av mig. Men sen så sa han nyss, jag kanske ska gå och ta chips. Och så har han gnällt över dåligt, han mått varje kväll, bara, jag äter för mycket. Men jag skojade. Jag är sjuk, och sen bara, fucking eat a salad bro, eat some fruit. Jag skojade. Så hur har det varit att ha en vitlöksklyrra? I fiffidoran. Precis. Ja, det gjorde inte ont. Det brände inte eller någonting. I didn't feel it. Jag var ju livrädd när du berättade att det kan bränna. Att jag skulle ha jätteont i typ timmar och grejer. Men det var ingen fara. Jag sov inte mer än jag hade i den i några timmar. Tog ut den sen. Det smakade inte vitlök i min mun, vad jag vet. För att vi äter ju mat som alltid har en massa vitlök. Jag märkte inget heller när vi pussade. Jag kommer inte göra det igen. Jag tror mer på att typ om man vill bli av med de här bakterierna från typ tarmarna och grejer, då ska man mer bota tarmfloran med det man äter, kost och sånt. Mm. Vitlöken kan väl vara ett litet hjälpmedel, men jag tror inte jag kommer göra det igen. Men ni som vill testa, try it out. Men om du nu när du har testet så visar det sig att du inte har några kvar. Alltså då vet ju inte jag om det är tack vare att jag hade vitlöken i mig några timmar eller om det. Jag tror ju snarare att det kostar i så fall. Mm. Som jag ändrat, för nu är det ju bara att vi typ har våran fuskdag på fredagar, annars så sköter jag ju det här liksom. Mm. Följer det duktigt, så. Just det, glöm inte ni som tittar att, vad skulle jag säga? ska be dem trycka till mig? Ja, men vad tycker du? Tycker inte du det? Ja, just det. Don't forget the spaghetti to tummen upp. And tryck på klockan så ni får notis när vi laddar upp en ny video. Prenumerera, det måste man ju innan man trycker på klockan. Man vet aldrig nästa, om det är en chili nästa. Ja, det kan, tänk, han stoppar upp en habanero i fifi. Jag tror att de vill se mig stoppa upp den i anet snart. Här står hubby. Jag ska laga middag. Wow! Gud vad jag är taggad, du ska ju mos med såna här cauliflower wings vi hittade i frysen som vi behöver äta upp. Vegan, gluten fry. De här är så goda. Det är alltså... Vad är det du vill ha till? Vill du ha till såna Snickers? Alltså Siri, hon kan ju äta precis innan det blir mat, för hon äter en gång i timmen typ, känns som. Nej, men alltså hon äter och äter och äter. Alltså det är någonting varför jag typ blivit förvånad. Alltså under hela min uppväxt har jag fått höra att barn hatar grönsaker och grejer, jättesvårt för dem att äta. Annat än typ pasta och falukorv. Men hon äter allt hela tiden. Hon åt de här groddarna, tycker hon är goda. Typ brysselkål. Vi diskuterade så här, kan hon ha mask i magen typ? Och sen så bara, så skulle jag liksom kolla lite i pottan efter en gång. Och då låg ett så långt hårstrå där från mig. Och det är ju inte så vanligt. Så jag bara, är det en mask? Alltså jag satt så här, och bara håller andan och kollar. Men ja, nej, det var bara hår. Och det var helt annat. Det här är ju så jävla gott med potatismos. Mm. Det är, potatis är en fantastisk växt. Mm.
Hello, handsome. Hello. Vänta, nu när du väl lagar mat, då måste du ha på dig förkläder. Ser du riktigt såhär käftigt? Får inte ha mina löparkläder? Ja, men det är... Man får lite mer känsla när man har på sig den här. Okej, nu höjdes min The Sims cooking skill här med... Vi mäter vad för huvudet. Här, nu ska ni få se. Kolla. Hur nice. Seconds later. Vad hände? Brände du dig? Ska du? Vad hände? Alltså jag klämde något. Alltså, åh, det är redan blånagel. Oh my god. Jag bara råkade så här. Och den bara smackade med mig. Jag ska göra lite dragonsås. Okej, jag ska göra lite dragonsås, hjälpa till, för jag har i huvudet hur man gör den. Havregrädde. Sen en... Och lite dragon, salt och peppar, så är den klar. Superenkel, man tar ganska mycket dragon. Typ ungefär en matsked. Jag kör. Lite peppar också. Lite havregrädde, ganska mycket dragon, en buljongtärning, inklusive salt och peppar. Fan just det, man skulle steka lök också, helvete. Okej. Okay. Man ska steka gul lök också. Så jag kommer göra det och höra det. Jag tror jag har bränt mig 78 gånger. Jag vill ha så här en grytvante som har hål här. Alltså, ja, jag håller alltid långt här nere. Här ser ni, jag tror man kanske ser om det är fokus här. Det är liksom R kvar. Och här är också från ugnen. Jag är för frau och laga mat här hemma. Ska jag ställa fram så du har inte ställa den på? Typ alltså det är 250 grader. Ja, men fan, här. Ställ den där då. Ja, men ställ den på den här. Han är inte om du riskerar att bli brännmärke, vilket man flyttar. Oh, jävlar! Det gick liksom igenom fingret på den här. Ja. Och det var inte ens där det var hål. Shit, 250 grader är brutal alltså. Ja, shit vad läskigt. Ja, det gäller att respekt alltså. Kommer du inte ihåg när vi köpte den här? Åh jäklar vad nice, jag har stått med gaffel varje gång. Ja, jag har sett det. Liksom, sist jag stod med den där. Du har inte sagt något. Jag trodde att du ville förhålla. Nej, det här går ju på 2 sekunder. Jag vet. Nice, nu ska vi göra det göttiga. Så nu har vi mycket smör och havregrädde. Och det är för hennes skull. Ni hör ju hur det låter när hon är hungrig. Nu är sista som blir klart här. Sås, allting är färdigt. Vi ska få färdigt. Måset när som helst. Vi håller på att servera till lilltjejen. Okej, här är Osiris mat. Så. Här, precis. Lite varmt så man får blåsa. Gud vad gott. Ja, men ta du vetet. Han serverar maten här. Är det här för mycket för dig? Det där räcker, inget mer. Inget mer, nej. Jag orkar. Nu ska vi ha några såna här till fröken. Mm. Lite, vi tar lite av det här kryddiga på. Ja, lite sådär. Det kan vi göra. Garlic. Det där blir jättebra, tack älskling. Du får... Den där också. Åh, vad gott. Så. Wow. Ja. Vad är det gott. Alltså, wow. Jag kan säga att den här mosen, ja. Den är saftig. Nu är frågan här då. Mat-OCD, vad börjar hon med? Okej, men nu ska jag förklara vad mat-OCD är. Mat-OCD, alltså det är förmodligen något påhittat. Det är bara en sån här grej jag kallar det själv för. Det är att jag behöver ha på varje tugga typ lika mycket av varje.
Och sen i slutet när så typ delar jag upp så att det blir typ lika mycket av varje i sista tuggan. Många är så. Men den här mannen här, han är tvärtom. Han har tvärt emot verkligen. Han äter det godaste först och lämnar, alltså så att han brukar lämna salladen till sist. Men jag kanske tycker salladen är godast. Du sa i förrgår att du sa det godaste först. Mm, det var gott med garliken på potatismosen. Det krispiga. Ja, vad spännande. Mm. Mm. Oh, nu måste du testa. Mm. Testa med garliken och potatismosen. Mm. Oh, det där var, vad är det? Bara, är det fried eller vad är det? Det är bara vitlök som är stekt med de här och typ salt. Testa den tuggan. Oh, det var crunch och nice. Mm. Det var väldigt gott. Ja, det var gott i Siris. Nu ska vi se vad fröken tycker om maten i helhet då. Mm. Det var jättegott. Mm. Det är pigga glada familjen och vi ska lite yoga tänkte vi, för din pappa och brorsa kommer snart. Ja, det var länge sedan vi gjorde yoga för att den här donnan, hon är världens bästa. Men hon, vissa dagar har hon typ inte sovit någonting heller. Alltså det är typ vi är ute på promenad, men sen är hon ju vaken när man är inne. Ja, så och du har jobbat med... Ja, men så fortsätter du det här. Det är trakasserier. Pappa! Jaha, han blir... Pappa? Nej! Vadå? Vi har inte gjort yoga på länge för du har jobbat mycket. Jag har varit med henne väldigt mycket. Ja. Och sen så när jag väl nattat henne. När hon väl somnar så pallar inte jag på kvällen. Då typ läser jag bok eller ser film med dig. Exakt. Så det är skönt med lite barnvakt som man kan göra innan man typ däckar. För att yoga vill man ändå göra i typ så här 25-30 minuter. Det är lång tid om klockan är över 10-11 för att hon inte kommer i ro liksom. Och när man inte har kallduschat heller, då väljer man en minuts kalldusch och känner att man är kidsamt istället för 25 minuters yoga. Ja, det är bra. Hon skulle kommit för en halvtimme sen, absolut senast i en halvtimme, sa hon inte så? Senast om en halvtimme och det var en halvtimme inom sen. En halvtimme så. Ja, inom en halvtimme, exakt. Nu har gått över en timme. Men det är väl det jag har fått min så här, tidsoptimist ifrån. Optimism ifrån. Vi kommer ju ofta typ 5 minuter sent när man åker med mig. Men det är min circadian klock. Vissa circadian klock är 55 minuter. Alltså en timme, för dem är typ en timme så här, 55 minuter. Det är det sån här circadian klock som är inbyggt i systemet. Så för dem kommer man kommer alltid i tid. Eller lite innan. För mig, okay. Min cirkadian klock, den är typ en timme och 5 minuter. Ja, ah, du har en cirkadian, du har inte en cirkadian då. Cirkadian. Ja, så... Men cirkador är ju coola skalbaggar. Hello again. Hello again, we have some barnvakt. Yes, och Osiris morfar är i rummet bredvid och de leker med klätterställningen och grejer. Så vi ska göra yoga tillsammans första gången på aslänge. Mm. Nice. Så sen får Moa vara barnvakt när vi ska yoga. Ja, och yoga och... Ja, då kör vi igång då. Så. Det här är min favorit yoga lektion. Det är bådas våran favorit yoga lärare. Salima. Salima. So let's do this. High on life. Alltså det är som skillnad från innan till nu. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt.